tänk på att det inte är några prispengar, så vi kör en lugn och fin start. Vill inte se någon tjuvstart med 10 meter, utan ta en lugn start så kör vi ett snyggt lopp. Klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Första 500, 1.22, 1.22. Första 1000, 1.22, 1.22.